Adrian! Snyggt! Rätt sida där, Ville. Olle! Hem, jobb med! Du är inte forward, Olle! Måste vara med i försvarsspelet! Kasper! Och så bra! Och så snyggt!
Kasper. Jättebra Kasper. Bra det här. Ja, det är bra, Jack! Jättebra, Floren! Lägg in direkt! Bra, Ville! Bra, Ville! Absolut bästa kameravinkeln jag har idag, den måste vara när jag filmar häråt, för då ser jag två skallar. Inte två magar i alla fall. Nej, för ni böjer ju framåt då. Forsen! Har den någon inkast eller inspark sen, inte mitt i spelet? Jo, men... Det kommer matchen. Det var kul, eller? Jobba Micke! Jobba Micke! Bra Micke! Bra Ville! Jurej! Lägg nu! Lägg då! Jag bara tänk på dem där nu! Nej, det är min avstånd. Ja, men ta en puff då. Ta en puff. Kasper, iväg! Vart är puffarna då, Max? Kasper, vart är de då? Alltså, de är inte i omklädningsrummet. Är du säker? Vilken råmiss, varför var det så? Ja, man går på kolla om de är där. Hallå, hallå, hallå! Var med! Ja, gör det. Gå upp och kolla. Ja, vänta. Kliv in! Bra, Ville. Eneby, lite vaket sen. Titta på vad som händer! Åh, finns foten ut med!
Fram! Det är bra, Micke. Jack, fortsätt jobbet! Fortsätt jobbet! Lugnt, Micke. Akta ryggen. Det gör jag. Men Micke, trampa! Ja. Bra löpning, Jureid! Ja, det menar något annat. Du menar att du får trycka sexan? Nej, om det blir 5-6. Då hade jag... Vad ska du göra? Va? Vad skulle jag göra? Jag skulle slänga den där ifall det blev 5-6. Vi ledde ju med 5-1. Eller om jag får slå sexan tyckte jag han sa först. Men... Bra, Florent! Fortsätt pressen! Mycket bra. Det är bra. Ligg kvar! Det är Jack, ligg kvar där. Jättebra. Ja, jättebra, Jack! Jättebra, Adrian! Det är bra, Jack. Det räcker. Stå försvar! Så, ja. Jättebra! Stå försvar bara. Han ska hitta på någonting. Ring bakom Adrian! Först nu, Charlie! Bakom dig, Adrian! Charlie, kom! Man får inte tappa. Kör! Andra! Framför Florent, andra! Vad är Micke? Nu har du Micke. Kör på! Tryck till! Bra! Ja, men det är bra! Det är bra, Micke! Kom igen! Det är bra! Nästa gång, Micke! Jättebra, Kasper! Häng med Micke! Nu får ni tre avvakta, grabbar! Det är inte okej! Bra, Kasper! Kasper, slå dig! Håll igång! Micke, jättebra! Skitbra! Men du, stick direkt så får du ett par meter till. Tveka inte! Bättre än inget i alla fall. Ja, Micke! Ja. Tänk att kolla här! Direkt! På ett! Vrid dit! Ja. Nej! Oj. Här kör vi! Nej, vad fan. Jaha, okej. Ja, vad bra. Vänd om! Ta
Kom lite nya Florent om den kommer. Där kommer den, ja. Mycket bra mottagning. Lägg den på ytan, Florent. Har du Kasper? Bra, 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 framåt. Förlopp. Har du Micke? Slå på ytan! Florent! Fortsätt Micke! Små enkla misstag. Eller så såg på jag så istället. Jurein, kommer du sen vid tillfället? Lägg lång. Och lägg lång på en. Kör Olli. Fortsätt pressen. Härligt Olli. Bra, du har den. Jurein, kom då. Vänta lite. Olli, vänta lite. Jurein, kom här. Vänta lite pappen. Jurein, jag kan inte springa förbi dig till att spela den där. Varenda håll du kommer på kanten så blir det som en bromskloss. Om du ska göra det, om du ska göra det, måste du gå mycket. Du fortsätter lunka lite. Det måste bli tempoväxling, eller hur? Om du och jag joggar bredvid varandra och jag sticker iväg, då lurar jag dig. Men om du bara... Då händer ju ingenting. Det är inte, Olli. Jag får... Olli, stanna inte sen!
Olle, och jobbar vi hemåt? Vilka? Nej. Han missar det där. Ja, jag med. Ali, Albin! Albin, bestäm dig! Bestäm dig så har du! Grabbar, antingen tar ni spelare i bollen och pratar med Albin. Springer ni två bredvid. Jag vet inte. Färdig. Han har sprang bredvid och så Albin tveka. Ja. Båda sprang bredvid. Bra. Men fortsätt bara. Kör, kör, kör. Ja, vi går. Ja. Ja.